Skaraborg, P4. Klockan är 10 och det blir nyheter. Skadegörelse och sabotage mot militära anläggningar har det senaste dygnet ökat kraftigt i hela Sverige. Detta oroar landets militära ledning och enligt obekräftade källor så har både militär och polis redan vidtagit vissa åtgärder. Vi återkommer om detta så fort vi vet mer. Nu övriga nyheter. Så, nu. Skyddsgruppen, fast spaning mot punkt B, förrådet. Uppsittning. Jag är hundförare i hemvärnet och utbildad genom Svenska brukshundsklubben. Hopp in. Jag tillhör kvinnliga villkoren och är med i hemvärnet som bilförare. Ja, just det. Quintus Niklas kom. Quintus Niklas kom. Ja, det var från Cesar Quintus. Jag behöver förstärkning med sjukvård till objekt 4. Meddelandet uppfattat. Slut kom. Klart slut. Hallå? Hallå? Vi är hemvärnssjukvårdare och har blivit utbildade av Svenska Röda Korset. Tackar. Du, det här där skickar vi ut till FO-staben med telegrafi och sen tar vi till kompanierna. Det kör vi ut över ytan här med MS-ordonanser. Gör du ordning i ordonanskuvert? Ja. Verkställ. Ja. Sen det här till FO-staben. Skriv Tore Sigurd Filip från Erik Ludvig Erik. Tidsnummer 15-12-50. Kom. Text. Sabotör gripen. Stopp. En sabotör avvikit. Slut kom. FMCK fixar ordonanser till hemvärnet. Meddelande från staben. Så. Tack, så tar vi vidare. Är du intresserad av att gå med i hemvärnet eller någon av frivilligorganisationerna, så kontakta oss i Skaraborgsgruppen. Som avslutning ska du nu få se exempel på vad hemvärnet kan göra i fredstid. Och du, glöm inte att anmäla ditt intresse. Vi ses. Vi är med i Lottakåren. Ja.
Ja, skallgångskedja då. Vill ha en meters lucka ungefär och sen i den riktningen. Och så ordentligt genomsökande. Var noggrann med allting och lyft på stenar och sånt. Sen är det viktigt att det hela tiden är rättning i den här så att det inte börjar att falla tillbaka. Då missar man gärna det här. Ja, just det. Och att det är jättenoga att den går långsamt, va? Så att man inte behöver gå om skallgångskedjan igen. Den här vägen upp då förbi Lillhult här och sen norr om Lillhult så går det in på den vägen som är där. Ja, okej. Okay. Där möter våran personal här också och det vidare anvisning där. Ja, okej, okay, det är klart. Då tar vi 11-bilen med på man ifrån er också. Sen får du två man utifrån också. Ja, okej. Okay.